Hallå, hallå. Kommer dagens avsnitt av mitt Minecraft här. Och det ser ut på natt så vi kan väl börja med att sova lite. God natt. Sådär. Just det, jag håller på med sådana här stenar, ja. Och så... vad jag höll på med mer, det minns jag inte riktigt. Kan vi börja lägga ut lite stenar för att se. Det var så långt då kom jag. Stenarna tog slut. Nu ska vi se, vi ska... Jösses, så långt bort. Hugga ner lite trän för att göra och... Så... Om talar att ta med så är det... Utifall om det, så det står mitt i vägen. Och jag behöver komma ungefär. Hit någonstans. Kan ju... Börja lite försiktigt härifrån. Så man kanske nådde en liten vetskap om hur långt man ska. Så måste jag ju upp sen också. Aj, aj, aj. Många steg uppåt blir det. Oj. Jag börjar redan här och hoppa upp ett steg. Så där, då är vi rätt nivå i alla fall. Två till. Och mer stenar.
ont och hyfsat i kanterna lite och för det såg ju inte så vackert ut. Det borde väl räcka en stund. Ja, det ser rätt så hyfsligt ut i detta. Och så vi har en till här. Eller två till blir det kanske. Sådär. Nu var den vägen klar. Så pass långt i alla fall. Så jag hyfsat till kanterna lite och. Kanske skulle vara en bit av det med. Ja, det går att justera trots. Det kanske ser dumt ut. Så får det bli. Så, när man har gjort så detta, vad ska man hitta på att göra nu då? Ursäkta. Nu har vi kartan så nu kan vi utforska lite här också. Kan se vad som finns på andra sidan berget här. Så det ser ut. Där borta har vi ett stort berg också. Kanske finns något kul i det. Typ någon latsch och gruva eller något. Ajvan, det var någonting. Här får vi ta en stick in och kika lite. Här är bara grus. Jag
Ja, så rolig var ju den där grottan, men den tog slut här. Då vet vi det att vi behöver inte gå dit. Finns det något? Vad är detta för hull? Och här har vi... Grotto el Mastodonto. Oj, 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 oj. En grotta med får i. Amen, försvinner. Så ja. Ursäkta. Kan det finnas något kul här, tror jag. Det ser ut att fortsätta. Vi ankar oss ner och kollar. Och det går ju uppåt här. I alla fall. Järn och kol, det var väl det som det fanns gott om här. Men här kanske man kan komma ner längre. Och järn fanns det där också, det kan vi ta på tillbaka vägen. Och här har vi ett stort hål också. Se det, här har vi en... Sån där färdig grotta. Nu bara ta och bygga en liten bro över här, eller? Hur vi ska göra för att bli... Där, och där. Där, och där. Så, jag har kallats lite sten här. Så vill ner det här. Och då har vi kista också. Oops. En massa spindelväv. Jag vill till kistan där. Utan massa spindelväv. Aj, aj, aj. Vad gick vi att göra? Här har vi lite järn. Tjänar, bröd, melon, mer pumptjänar och kol. Och så tar vi med kistock. Nej, en kista.
Ja. Bygga en liten bro här. Man går inte att bygga på spindelnätet. Och hacka sönder spindelnätet, det tar ju all tid i hela världen. Grottorna fortsätter bort här. Nu ska vi se här. Jaha. Nu blir det att hacka vidare. Nu kan jag komma in på något ställe och... Nu kan man ta sig ner. Det är vatten överallt. Fast jag plockar med mig järnvägar, ja. Inte nej. Jag får kasta massa grejer. Frön får jag ändå sen, så. Så ska vi sätta en sån här lysmask här. En till kista. Ska vi se här. Järntockra hade vi där. Så det tar kostar någonting också, man kan få plats med det sista här. Det kostar... Sen har stenar till förbannelse. Och jord och lera har ju till förbannelse. Nu kan vi ta den. Och så kan vi ta sista nog. Får nog kanske ta och sticka upp och marka upp den här och gruva lite. Så man hittar tillbaks hit. Det lyser där bort, men jag kommer ju härifrån.
så var det väl. Ups. Ole Dole Doff. Vilket håll ska vi åt? Däråt. Ja, vad fan vi drar upp en knippe focklar. Får säkert plats på facklar på trän och. Så, nu kan vi röra oss tillbaks. Kanske sätta lite här och så man ser ordentligt. Så skulle ta en gräva en gång rakt genom berget så man slipper klättra över detta. Åh, hej ja. Men nu går det rätt tungt här känner jag. Så det är kanske jag lägger på något sen och sen avsluta detta som kan typ starta om spelet eller något. Fel. Men. Så, in med dig gubbe. Nu är det fler sådana senare. Tumma av den här kistan med. Jag vill ta och och så kan vi lägga in lite kol och järn. Oops. Nu går det bra sikt här. Här hade vi fler sådana. Järnväg hade vi inte någon, men den kan vi lägga ifrån oss där. Och järn hade vi där. String. Snör och någonting. Så hade vi sån trä där. Lite bry. Fröjer det hade vi väl någonstans och. Kan man ta och lägga dem lite där. Ull, det hade vi inte någonstans. Sten, staket. Hade vi inte heller. En affjar. Kan vi lägga det då? Papper. Lägga på det. Och en benbete. Så. Där. Ja, det får väl vara allt för denna gången. Så syns vi imorgon igen. Så tack för att ni tittade. Ajajaj.